Kära vänner i Västervik. Här har ni nu våran inspelning. Vi kanske inte har lyckats så där alldeles hundraprocentigt. Vi har ingen riktig studio att tillgå utan har spelat upp det här i Folkets Park, Linköping. Innan vi började ordinarie engagemang. Men jag hoppas i alla fall att vi har gjort den vackra valsen någorlunda rättvisa. Det återstår inget annat för Arne Hardes orkester Linköping att önska kompositören lycka till. Tack för oss så länge.